Tjenare, vi är tillbaka med del 2 från The Gambling Cabin här. Bengt Sonnert heter jag och vi ska fortsätta studera den här kungknäkthanden. Och vad är korrekt svar enligt dig, Timman? Vi har gjort som så här att vi har tagit fram ICMizer som är ett bra verktyg till att analysera turneringssituationer. Ett verktyg som många av proffsen använder för att komma fram till vad korrekt strategi är i olika situationer. Och då får man göra olika antaganden och vi har gjort våra antaganden för de olika rangerna, olika positioner. Och vi har kommit fram till att vi ska vara extremt tajta i det här läget och endast stoppa in med nior eller bättre och S-dom off eller bättre i den här situationen faktiskt. Ja, det är lite överraskande för mig att man lägger både sjuor och åttor här i den här situationen. Det beror på lite vad man antar. Men tight is right helt enkelt i det här läget. Precis. Fint. Vi ses nästa vecka. Hej. Tack, hej.